32, vilken årlig tillväxthastighet i procent har jordens folkmängd haft? Om den ökade från, vi ska titta på A. Från 2 miljarder år 1930 till 4 miljarder 1946. 76. Så det är 1976. Så tar jag 1930. Det är 46 år. Så har vi nya värde. Är lika med gamla värde. Multiplicerar med förändringsfaktor upphöjt till 4. Den som vi ska leta titta ju. Så har vi nytt värde är 4. 2. Så har vi x upphöjt till 46. Så om vi dividerar det med 2, dividerar det med 2, så får vi 2. Och sen x upphöjt till 46. Så tar vi n upphöjt till 1 av 46 delar. N 46 delar. Här blir x. Så miniräknare. Så har vi 2 upphöjt till 1 dividerat med 46. Så det är 1,015. 1,0152 där va? Ja. Så har vi. Och från 100% till 101,52 så blir det svaret är 1,52%. Det här är ökning. Hur vet jag det? Därför den här är samma sak som 101,52%. Så den här har ökat med 1,52. Vi tittar på B. Detsamma, 1999, så tar jag 1959. Då har vi 40 år. Så nytt värde är 6. Gammalt värde är 3. Multiplicerar med x upphöjt till 40. Dividerar vi med 3. Dividerar med 3. Så har vi 2. Det är lika med x upphöjt till 40. Upphöjt det med en 40 delar. Så den här blir 1. Så har jag 2 upphöjt till 1 dividerat med 40. Så har vi 1,0175. 1,0175. Eller 101,75. Så från 100 till 101,75 så blir det 1,75% ökning då också.